Roger Pelepp. Nu är det kan bort med stöden. Du har ingen mustasch. Jag skojar bara ju. Oj, det måste ha varit jättedyr, eller? Jag tänker inte på det. Jag är lite uppmuntrad bara för att jag var så duktig. Hon är söt. Det är min syster. You seem weak lately. What's wrong? Everything's fine. Everything's fine. You sure? Yes. I don't think everything is fine. I think you have a problem. Hörru, vad gör du? Om du berättar för någon om det här så berättar jag för mamma och pappa om dina äckliga dikter att du är kär i Jakob. Can I go to the room, please? Du låtsas typ att det här är den du är kär i. Vad gör ni? Äter tomatsåsen. Ska du ha honom, eller? Oh, Stella, du är så jävla dum i huvudet. Jag kommer aldrig hjälpa dig igen. Du förstör för mig, Stella, fattar du det? Det är uppsikt till mig. Ta av dig den. Gonna be all right, huh? Men sluta!